Oh my God. Wow. House, stopp, stopp, stopp här. Okej, så här. Vi gjorde för länge sedan ett intro som var jättelångt. Det var en halv minut långt. Och det bara, alltså det var kort. Okej, förlåt oss. Ni kommer säkert ihåg introt. Här är en liten blick på det. Ja, så här, ni fattar. Det var 30 sekunder långt. Och ja, det där är Dennis om ni undrar. Ja. Och det här intro, det är liksom så här dun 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 dun. Det är inga roliga intron, okej? Okay? Alltså de är liksom bara boom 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 boom. Alltså man gillar inte såna intron. Det har inte ens någonting med vår kanal att göra. Vi är ingen sån, alltså det där är mer, det är mer ett gaming intro. Det här är mer ett gaming intro. Så det jag försöker säga här är, det vet jag faktiskt inte. Jag vill inte ha det här introt. Så vi tar det här introt och så slänger vi det i papperskorgen. Och så ni i kommentarerna tar och skriver hashtag hata detta intro. Och sen kör vi inte med intro. För de är bara konstiga. Alltså, okej, det här gjorde vi med Pansoy. Det är en bra hemsida. Det var där vi gjorde ett gammalt intro. Alltså, ni som har varit här länge, kommer ni ihåg det här introt? Ni ser det här introt, kommer ni ihåg det? Då är ni legendariska, för det här introt är gammalt. Jag vet inte, det är gammalt. Jag vet inte, det är alltså superduper gigamantiskt. Som inte ett ord gammalt. Så gammalt är det. Det är hur gammalt som helst. Och ingen gillade det. Det är liksom bara. Va? Vad tänkte ni då? Det var enda intro på Pansoy som inte var ett sånt där boom, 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 boom. Sånt intro. Ni fattar. Det här intro, det är blått, orange, rött. Det enda färgen som är vår, det är orange. Det hade och vitt. Men det är våra färger, orange och vit. Det är de färgerna vi har på kanalen. Men, alltså fråga inte mig. Fråga allvarligt med mig varför vi gjorde det här. Och nu börjar det här ta väldigt lång tid. Så nu kanske ni vill bara, jag vill kolla på videon. Jag hoppar 10 minuter framåt och då har ni missat hela videon. Så nej, videon kan börja nu. Välkommen till en ny video här på den här kanalen. Och i dagens video så ska jag köra Minecraft i VR. Bla bla. Så. Jag ska köra Minecraft i VR och efter ni ser inte vad som jag är i VR-headsetet för att jag inte startat Minecraft. Så det ska vi göra här. För look at this, it stands VR Minecraft. Tyvärr är det 1.16.5. 5 tror jag det var. Ja, för jag installerade den precis. Vi kan se här. Ja, 1.16.5. Så det kommer inte vara de nya uppdateringarna, den här cave-uppdateringen eller vad den nu heter. Men det kommer som vi kör, jag och Bill kör på vår värld. Men det är i alla fall spela. Jag förstår att det är risker med en oriskfri sak. Så jag trycker på spela. Ska se om det händer någonting här. Why? Oh! Nu! Okej, i alla fall. Vi är inne i Minecraft. Och look at this! Mitt mål i den här världen är att... Vad ska vi säga? Ja! Det måste jag sänka här. Jag tänker mitt mål är att inte dö. För... jag kom på det här nu. Det här är en ganska rolig idé. Vad säger... Och alla, om ni undrar vad alla de här värdena är. Ni ser att det står 1.17. Den där kan jag köra. Men det är för att det här är saker jag köpt på datorn. I 1.17. Det här är en LAN. Det här är två idioter klara Minecraft. Det är en serien Bill och jag håller på med. Så jag ska till Create New. Och sen... Hardcore. Ska det vara på. Men den där ska vara på norm... Hardcore. Oh, det här är nice. Hardcore mode. Så, vi ska köra det här i hardcore. Och se hur länge vi överlever. Om vi dör i första avsnittet. Ja, då kommer vi göra det igen. Och då kommer vi göra det igen och igen och igen. Tills vi klarar oss lite längre. Men jag tänker egentligen hardcore. Det här får heta...
Ej, ser ni det här? Jag vet inte, ser ni det här? Ni ser det här? Jag har tangentbord, jag kan... Jag kan trycka, okej? Okej, det här är coolt, det här är coolt. Vad ska jag döpa den? Jag... Det är fint. Jag... vet... ej, varför vart det svart där? Jag vet ej för den här världen heta. Och enter. Oh, hjälp! Startar den världen då? Vivecraft. Gud. Det här är ju läskigt. Det här är ju läskigt. Oh, ja. Oh, dö. Jag är inne. Jag spelar på riktigt Minecraft i VR. Det här är sjukt. Vänta. Oh, det här. Rotate left. Rotate right. Open chat. Quick torch. Toggle player list. Pick block. Jag vet inte. Okej, så inte. Okej, så då så ändrar jag. Okej, så är jag så. Och nu fick jag två träd. Och den hoppar man på. Va? Öppna chatten nu. Jag har faktiskt inga så stora problem. Jag kommer ändå snurra så här. Så jag kommer inte använda den här riktigt så mycket. Om jag inte den här tar i. Men mitt mål är att klara mig så länge som möjligt i hardcore Minecraft VR. Nu, det här är ganska coolt att jag ser här hunger. Oj, vänta, va? Jag kan välja så här på min arm. Nu vill jag ha liksom den. Okej, det där är coolt bara. Okej. Så, det jag ska göra nu, det är hur går jag... Nej, det där är fel. Där går jag in. Okej, så det här är... Så, och så... Nej. Det är så. Så ja, okej. Så, speedrun. Det här är speedrun. Ja, där ser jag såna där saker. Okej. Så det här är liksom som min... Det jag skulle se på en skärm, det är det här och så liksom. Så här nere i inventory-saken. Så det vi ska göra är hur... Oh, va? Oh, man, vänta! Okej, dit kan jag inte. Jag kan... Vänta, va? Oh my god. Åh, jag kan inte teleportera mer än ett block upp. Ja, men det är förståeligt. För annars skulle jag kunna hacka mig och bara... Men jag tror jag tänker springa. Så. Parkour. Nice. Okej, så vi har en strand där. Vi har några öar. Och vi har lite grisar där. Och vi har en... Va? Ser ni molnen? Jag vet inte om ni ser det, men den... Okej, det där är konstigt. Okej, så det vi ska göra här. Det är att vi ska sätta ut den där. Hur vet jag dock inte. Så, okej. Och sen så ska vi göra så här. Så. Vi har en pickaxe. Och sen kan vi göra så här. Nej, alltså jag trycker bara på fel knappar hela tiden. Okej, så då ska vi gå in på den här. Kan inte. Okej. Varför kan jag inte göra det med vissa saker? Jag vet inte. Oh, okej, bra. Ta ingen skada, det är inte bra. Hugger vi lite. Sen neråt. Kolla lite vad som finns. Jag undrar om det finns några fördelar med att egentligen köra i VR. Det känns inte som det. Det är bara jag som tycker att A borde vara hopp.
jump. Right button. Vad är right button? Right button. Vad händer nu? Vad händer nu? What? Huh? Vad hände? Någonting hände. Strax tillbaka. Ska vi se här. Funkar det, tror ni? Det trodde jag. Det känns inte som det. Jo. Det funkar. Jag vet att det funkar, för jag ser att det funkar. Det är varför jag vet att det funkar. Den vill att jag står här, men I don't want that. Because I want to stand here. Oh. Single player. Okej, vi kan äntligen gå in i världen igen. Och det där var ju ett onödigt avbrott att vi inte hade in. Oj. Nej, snart laddar in. Nu laddar in. Okej, vi är tillbaka i Minecraft 1.16.5. Om ni inte redan visste det. Jag har lite saker här. Vi ska fokusera på att bygga ett hus. Så därför ska jag hugga det här trädet. Ja, kom igen. Bra, okej. Så, tror ni jag kan klara det hoppet? Oh, yes. Där kan jag. Åh, den har auto någonting. Okej, nu måste vi göra det här hoppet. Ouch! Hjälp! Oh my god, man simmar så här. Det här är ju sjukt. Man simmar så här. Alltså, inte det här sjukt. Jag simmar så här. Det här var kabel. Alltid, ser ni? Jag gör ingenting nu. Men jag gör någonting nu. Vad var det där för sanden? Den... Nej, man kan hoppa på den här också. Åh, gud vad skönt. Nu ska vi se här. Där är en kyckling. Var är du? Ah, där fick jag det allt. Jag vill... Här tycker jag är ett bra ställe. Hej. Kan jag? Kan jag ta mig ner här utan att dö? Det skulle vara riktigt nice. Of course. Oh. Jag vet vad jag gjort fel. Nu vet jag vad right click var. Det där, right button. Det var ju place block. Ja, nu funkar det. Okej. Okay. Så när vi trappar upp här. Ifall vi inte kommer upp sen. Så ska vi ta den här. Okej, nu ska vi hugga sten så här. Okej, det där är coolt. Det här är bara så coolt att... Så jag är inte 2 meter som ni ser här. Men jag antar att det här är ju 1 meter. Och det här är 2 meter. Det här är 2 meter. Så då tror jag, jag vet i alla fall ungefär hur de har tänkt. Okej, jag kommer inte göra sådär, men jag kommer göra så här. Så nu har vi
8. Vi kommer behöva 8 för en ugn och 3 för en pickaxe. Och sen vill vi ha 3. Vill vi ha. Vi tar bara 6 stycken till. För då är det tre kvar som vi sen inte vet vad vi ska använda till. Jo, då är det en spade och det. Okej, då vet jag vad vi ska göra. Okej, så vi ska placera den. Där så. Vi ska bara placera ut. Så typ. Och så ska vi göra så för det första. Okej, jag tror jag har lyckats att bygga nu. Nu är frågan, kommer vi överleva första natten i Minecraft? Det hoppas jag. En till grotta? Nej. Lavapool! Ja! Då behöver vi bara hitta iron så kan vi... Oh no. Vi behöver bara hitta iron. Så kan vi göra... Det här kommer ju brinna upp. Det vill inte jag. Så jag får väl rädda det här nu, va? Så bra jag kan. Jag vill inte att hela skogen ska brinna upp, va? Annars är det inte... För jag kan ju ta en water bucket och så kan jag göra en portal här. Om ni fattar. Och vi har lite vatten här så vi kan ju använda det. Men då kan vi ju faktiskt nu. Hur gick man in i inventoriet? Där, så. Då kan vi ju faktiskt nu börja så här, va? Nej. Och så kan vi... Nu. Nej. Gör alltså en liten farm runt här. Det kallar jag smart. Och så min trappa upp där. Och vi har lite kol där, det vill vi ha. Kol. Där är kol. Okej, nu måste... Jag är bara förvirrad. Det är det man kan förklara mig i nu. Jag. Och förvirrad. Vi är ihop. Okej, så nu ska vi bara... Inte med den, vi kan göra så här. Nu ska vi hitta frön. Live to win, till you die. Så, 2. Aj, jag går in på den här. Så, vi har gjort en farm. Och det är ett bra ställe att avsluta det här avsnittet på. Innan jag blir dödad av zombies. Så vi i alla fall klarar oss ett avsnitt. Jag tycker det här var ganska kul att köra. Ni kan kommentera vad ni tycker. Jag tycker i alla fall det var really kul. Så, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Jag ska se om jag kan vad jag ska göra i nästa video. Jag antar att jag ska bygga ett hus i nästa video då. Där borta ser bra ut. Eller ska jag bygga det här nära? För då har jag en lavapool. Då kan jag bygga en portal där. För jag är pro gamer. Jag vet hur man gör med en water bucket. Så då kanske jag bygger en portal. Om vi hittar iron i nästa avsnitt. Då är det ganska coolt. Andra avsnittet av... Hjälp! Zombies! Ja. Här slutar vi nästa avsnitt. Jag tänker att vi kommer vänta tills det är dag innan vi går ut. Oj. Sen... Nej. Jag vill kunna se lite. Sen kommer vi behöva mat. Och lite saker. Så jag kanske gör så här. Att jag tar den här och byter ut det mot en crafting table. Så jag har lite saker att göra. Så i nästa avsnitt så ska vi köra Minecraft VR, om ni inte fattar det. Vilket ni borde ha fattat.
And that's not good. That's not good because he was here. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Jag är röd i ansiktet och lämna en like om ni tyckte det var kul. Kommentera om ni vet några andra VR-spel jag ska köra. Jag vet att många har kommenterat Vacation Simulator. Ja, jag ska köra det. Jag har spelat in avsnitt 4 av Job Simulator. Så när den har kommit upp så ska vi någon gång... när jag ska ju köpa Vacation Simulator också. Men det kommer nog inte bli... jag vet inte när det blir. Det blir i alla fall efter Job Simulator avsnitt 4 har släppts. Hej då!